Hiss för högst tre personer. Nästan 78. Kone evergreen-knappar. Något var låst då. Synd. Epic. Jaha. Tillbyggt. Mm. Det såg så jävla fult ut. Stäng dörren, vi ser hur det ser ut när dörren stäng. Jag skulle vilja kolla taket. Ja, men det kan vi ta efteråt. Spelar ju in. Nej, just det. Lyssnade på ljudet. Nej. Motorn är en bottendriven hiss. Har motorn ner i källaren numera. Fan vad fränt. Plan i plan. Yes! Nej, och så är det lås här. Konstig invåningsnumrering dock. Mm. Oj. Ni tappar bort sig. Nu sover det inte rätt. Mm.